Tjena, tjena guys. Välkommen tillbaka till minuterna. Denna gång vill jag informera er om 1 oktober. Men det tillhör det som är här. Ni kommer se Halloween-saker. Om ni kan se, jag vet inte hur mycket ni ser. Men här nere, om ni kan se, så är det Halloween-grejer. Vi ska ta fram nu 1 oktober. Här nere har vi också. Nu ska vi se om vi kan. Här nere har vi lite Halloween. Vi har en hand här, yes. Sen har vi 1 oktober, då börjar min Halloween. Då börjar Spooky Man. Och sen har vi dödskall här. Ja. Och sen har vi en riktigt gammal klassisk hand från min YouTube-kanal. Ja. Och sen har vi och gravstenen. Kan man se. Gravstenen gömmer sig här nere, om ni kan se. Ja, det gömmer sig i alla fall här nere. Ja, då får ni inte glömma. 1 oktober, då börjar Spooky Man. Ni såg i alla fall några här. Oj. Om det här då insakerna fastnat. Ja. Ja, men ni kommer få se mer av det i oktober i år. Yes. Då säger, missa inte 1 oktober, då börjar Spooky Month för 2021. Spännande. Och det börjar då 1 oktober. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som tittade på denna videon, säger jag. Gilla och kommentera, prenumerera, sätt på din kanal, dela. Sös vinsta. Ha det bra. Ciao.